Ska jag sitta ner nu då i början? Ja. Ja, jag tycker att man ska söka mjukvaruteknik för att det just en högskoleingenjör ger en fantastiskt bra bas att stå på. Som högskoleingenjör så är du inne i just signumet ingenjör och detta ger dig en fantastisk bas att jobba inom helt enkelt. Ja, då ska du få följa med in i labbet här nu och titta. Vi har ju ett helt nytt IoT-labb här i Kalmar. Vad skiljer en högskoleingenjör mot en kandidatexamen? Programmen är ju lika långa. Vad är det som skiljer? Ja, till väldigt stor del så handlar en högskoleingenjörsexamen om att du ska kunna vara duktig på att jobba i projekt. Den är mer yrkesfokuserad. Framförallt är det ju en väldigt intressant sak som framkommer i en ingenjörsexamen och det är att du ska vara kreativ. Så din kreativitet kommer på så sätt få mer utrymme inom en högskoleingenjör och samarbeta med andra. Mycket görs i projektform och när du är en högskoleingenjör förväntas du att kunna jobba med andra mot ett gemensamt mål. Ja, vad man lär sig. Det du kommer lära dig under det här programmet på mjukvaruteknik i Kalmar. Det handlar mycket om de gemensamma högskoleingenjörskompetensen som är gemensam med alla högskoleingenjörer i hela Sverige. Matematik och fysik till exempel är delar som du kommer få insyn i. Mjukvaruteknik, då får ni programmeringen, ni får också hårdvaran och kan hela kedjan. Så det som gör just mjukvaruteknik som det intressantaste är ju att man får hela kedjan och en insyn i alla delar. Man blir bred men inte lika spetsig inom varje del. Vad gör mitt program unikt? Det är ett nära samarbete med både näringsliv och framförallt kommunen här i Kalmar. Vi har projekt där vi använder kommunen som en levande testplattform. Och här har vi vårt nya campus. Bakom mig här nu så har jag våra nya universitetsbibliotek. Här uppe har vi Kulmen som är vår administrationsbyggnad. Hus Magna där då institutionen för datavetenskap och medieteknik är på fjärde våningen. Fast bortom oss här nu. Det är ett ställe som jag är väldigt stolt över att jobba på. Så jag ser jättegärna att du skulle bli en del av detta. Nu tar vi lugnt. Ja, det gör vi. Mm.